Det här var ju inte alls så oerhört jämnt som många hade förutspått att det skulle bli. Om man ser Høyre då i förhållande till opinionsmätningen den senaste, där förutspåddes ju de få 23,8%. De fick nu 26,7, vilket är bara en tiondels procent mindre än de fick i förra valet. Så det är definitivt en framgång för Høyre i förhållande till vad opinionsmätningarna hade pekat ut. Och Arbeiderpartiet gick tillbaka då, 26,4 jämfört med 28,1 i prognosen och 30,8 förra valet. Så att de gick definitivt bakåt och fick sämre utfall än vad som var förväntat. Mm. Hur mycket törs vi lita på det här nu då? Ja, vad gäller de två stora partierna så tror jag där kan man nog lita ganska mycket på att det visar rätt. Men som det påpekades här också, vänstre, det vill säga det låter som ett vänsterparti men det är själva verket Liberalerna, motsvarigheten till Liberalerna i Sverige. De hade ju då i de här mätningarna exakt 4,0. De står och balanserar på den här gränsen. Ska de komma in i Stortinget eller inte? Så det är ju en viktig faktor att som kan komplicera bilden, men det återstår att se. Men tydlig övervikt i vart fall för att Høyre kommer att kunna fortsätta att regera.